Uppgift nummer 23, likheten 15 dividerar med C, lika med D dividerar med 4. Är C och D positiva heltal? Ge ett förslag på värden som C och D kan ha så att likheten gäller. En av dem ju, till exempel, kan tänka så här. Om jag säger så här, det här är ju 4 gånger större. Så om jag har en fjärdedel där, så jag måste ha 15 där. Och 4 gånger större ska vara 60. Så kan jag skriva C är lika med 60. Och D är lika med 1. Det är en möjlighet. Den annan möjlighet är att göra man tvärtom. Alltså, här är det 60. Nej, 1 där. Jag ska bara sudda här. Om jag gör D är 60. D är lika med 60. Och E är C är 1. Så blir det bara 60 dividerat med 4 är 15. Och så. Hur gör man det? Ja, jag skriver här i B nu då. Jag är i B nu. Lika med D. Fjärdedelar. Så om jag multiplicerar båda led med 4. Så multiplicerar jag båda led med C. Med C. Så får jag den här blir 1. Så har jag 60 är lika med D multiplicerar med C. Eller CD. Så länge jag får 60. Så går det bra. Så om jag ska tänka nu då 60. Då har jag 20 och 1. En och 3. Nej. Jag börjar från början. 60 och 1. Och så här nu gör jag. Så har jag 30 och 2. Och sen 10 och 3. Och sen 5 och 2. Och sen gör vi alla kombinationer som går. Så har jag C och D där. Så börjar jag med 60 och 1. Och sen 1 och 60. Det är en kombination. Och sen har jag 30 och 2. Då har jag också 2 och 30. 4 kombinationer. Och sen gör jag 20 och. Och jag tar en penna där. Den här nu då. 20 och 3 då. Så att jag kan börja med lite högre. 20 och 3. Det är också 60. Där är 3 och 20. Finns det mer? Då har jag 15 och 4 och sen 4 och 15. Det går, som vi har bevisat här, första, det går att byta platsen på dem. Hur många har jag nu? 2, 4, 6, 8. Finns det mer? 10 nu då. Jag tar 10 och 6. Så har jag... Nej, inte 10. Okej, det går bra. 10. 10 och 6 är en 6 och 10. Och sen kommer det 5. Ja. Det har jag inte använt än. Så har jag 12 och 5. Det är också 60. Och sen 5 och 12. Så har jag 12 möjligheter. Ja.